Halloj! Nu ska jag berätta lite mer om den nya Flashbomb Pro-dräkten ifrån Rip Curl. Flashbomb Pro, det är en dräkt som finns i flera olika tjocklekar, dam, herr, huva, inte huva. Ända från 3-2 upp till 6-4, det varmaste. Och en unik sak med de här dräkterna är ju dess värme och stretchighet. Men kanske det som sticker ut mest är värmen. Tack vare det här flashbombfodret som är ett foder som faktiskt ger verkligen extra värme. Jag skulle vilja sticka ut hakan och säga att det är nog en millimeter extra värme i gummitjocklek. Det är ett foder som är praktiskt också, det torkar väldigt fort. Så kör man 2 sessions så hinner den nästan till torka på bara en halvtimme hängandes. Och till i år så är det också deras Rip Curl stretchigaste gummi som de kallar för E7 i hela dräkten. Det är också det stretchigaste flashbombfodret ska jag säga. Och såklart tejpningen på insidan är också i E7-gummi. Så att här har de inte hållit tillbaka på någonting utan det är stretchigt, varmt och grymt skönt. En annan nyhet är halslinningen som är till i år en dubbelvikt mudd istället för att få dels lite skönare emot huden och mycket hållbarare. Så det är en väldigt bra feature. E7-gummit för övrigt är ungefär 20% stretchigare om man mäter upp det jämfört med E6-gummit. Så riktigt mjukt, smidigt. Ja, där har vi den. Flashbomb Pro.